då ska vi snacka sopor och sydeuropeiska banker. Lite ministerutlämningar i USA Vi är också, liksom börsoperatörer. Som Varmt välkomna till Börslunch den 25 november. Välkommen säger vi också till Knut Iselius, global globalförvaltare på Spagen Fonder. Jag tänkte vi ska börja med helgens stora nyhet som är utnämnandet av Scott Bessent som amerikansk finansminister. Marknaden verkar gilla det. Dina tankar? Nej, det stämmer. Han har ju en, en lång bakgrund på Wall Street här och han har förordat en politik med skattesänkningar och eh, avregleringar och till och med nämnt att det skulle kunna bli en ekonomisk Lollapalooza-effekt det vill säga när flera faktorer samverkar och skapar ett exceptionellt eh, positivt utfall. Wow. Och det verkar börsen ha tagit fasta på. för Ända sedan Trump vann har vi varit inne i lite av en euforisk fas. Eller en glad fas i alla fall. Några tankar kring temperaturen på marknaden? Det har varit mycket här kortsiktigt. Men, men det är inte uppenbart att det kommer att hålla i sig hur länge som helst. Så vi, får, vi får se lite grann här vad vår framtiden bjuder på. Vi har dagens första bild visar en lite längre historik. Du gillar större perspektiv. Den visar i princip att börsen i USA går upp ganska friskt oavsett vem som sitter i Vita huset. Här har, här har vi börshistoriken efter partifärg. Stämmer det att vi kanske ger lite för mycket åt eller mycket betydelse åt kommande administration när man tänker på börs och aktier? Ja, men vi tror att det är bra att ta det här längre perspektivet. Och går man tillbaka i tiden och tittar hur börsen har presterat under demokratiska och republikanska presidenter så finns det inte någon tydlig korrelation mellan börsutvecklingen och partifärg på presidenten. Så att även om det låter bra med Trump är det inte uppenbart att det kommer bli fyra fantastiska år på börsen. Skeptikerna säger att börsen går upp när en blir vald men den går upp längre när demokrater sitter. Det vet jag inte om det stämmer. men Ett argument är ju att avregleringar och skatter på sätt något ska gynna bolagen. Större vinster borde i alla fall vara bra för börsen. om Det nu blir så. Ja det stämmer sagt. det Det kanske inte som spelas ut på kort sikt här men jag tänker att det är en del som driver sagt att den amerikanska marknaden Även över längre perioder har gått väldigt bra att man, man fortsätter att bygga på, den, eh, på det. formatet. Vi har en bild som du nästan får guida oss igenom. Den guida visar just sambandet mellan börsutveckling och skattesänkningar. Då, man kan göra samma körning på bolagsskatter. Här är det väl individuella inkomstskatter, tror jag. genom åren. Och det, spaltandet till höger vill jag att du mm. tar oss igenom. Ja, den här grafen visar Det, alltså det man ska fokusera på det är egentligen då, förändringen av inkomstskatten, om den går upp eller ner. Så tittar man då på grafen till höger ser man att det har inte har en exceptionellt stor skillnad ifall förändringen är positiv eller negativ för marginalskatten. Andra Också lite kanske kontraintuitivt här, men ändå det är det som historien visar. Många faktorer som påverkar börsen, förstås. och oljepriset kan vi tillägga. Det har inte rört sig i någon större utsträckning efter valbeskedet från USA. Och Tina Saltvedt på Nordea tror inte, eller hon är i alla fall inte säker på att Trumps utlovade drill baby drill-politik framöver kommer att ha så stort genomslag på den amerikanska produktionen. Så här låter hennes resonemang. Donald Trump har ju sagt att han ska fjärna de Restriktionerna som president Biden har lagt på speciellt att öka eller gå in i nya områden på federalt Så att Man kan använda mer av de federala områdena till att producera mer olja och gas. Och kontroversiellt är det ju lite områder, alltså sårbara områden i norra områden av USA. Men så ska vi huska på att det här kommer inte till att ge väldigt mycket eh, mer olja i marknaden. Säger eh, experten med hänvisning till att amerikanerna redan har rampat upp sin produktion. Den har stigit kraftigt även under Biden-åren. Hela intervjun finns förstås på efn.se. Äger du några olje mycket energibolag? Inte för tillfället har vi det, utan där oljan ligger nu är eller mellan ja, är drygt 70 dollar, här så tycker vi att den är någonstans i ingenmansland. Det är inte ett uppenbart attraktivt... Liksom, riskprofil på oljebolagen här vid, det här vid de här priserna. Men Brukar det vara en köpare på olja under 16, när oljan är låg? Brukar det brukade vara intressant att titta på sektorn då? Ja, om vi går tillbaka till då var oljan nere på 20–30 dollar här och var väl till och med negativ, negativ ja. här på de här futureskontrakten. Då köpte vi olja, oljebolag i det tillfället. men ja, det, det var ju en exceptionellt bra. Det var exceptionella tider då är, Nu ska vi växa över till... Det är en ganska nyhetsfattig måndag får vi säga, men europeisk bank har vid ett nyhetsflöde i då Unicredit, alltså den italienska eviga problembanken verkar köpa Banco BPM. Jag tog fram en på den banken och på Commerzbanken, en tysk bank som tidigare varit eh, en potentiell Uppköpskandidat just för Unicredits räkning. Jag vet inte om du har några tankar kring just den här fusionen. Sydeuropeisk bank, är det nåt för det? Det är inget vi äger i portföljen här för tillfället här, men det kan ju vara värt att reflektera över att avkastningen kan skilja sig mycket om man är långsiktig eller kortsiktig investerare i de här bankerna. Tittar man på Unicredit de som satt där 2007, före finanskrisen de har ju tappat närmare 8 85 av värdet. Men de som gick in och köpte Unicredit efter covidkraschen i mars 2020 de har ju tjänat fem eller sex gånger pengarna. Ja, studsen upp är eh, markant när det, när det väl vänder. Eh, inte så mycket bank, men väldigt mycket annat finansiellt gillar ni väl, generellt? Om ja, vi har mycket finans i portföljen. Här, men det är också för att du menar att eh, MSCI, som bestämmer sektorklassifikationen här ibland, klassar in bolag i finanssektorn som kanske egentligen ligger i gränslandet finans, teknologi, services. och Det är mycket de bolagen som vi gillar. Vi har bara en bank i portföljen. Nu Vi ska inte prata om den, men vilken bank äger ni? Eh, JP Morgan. Den största. och... och eh, Mest omtalade, helt enkelt. Börsoperatörer tänkte jag att vi ska prata om. lite grann som ingår det, det ingår väl i financials, men även om det inte är banker? Ja, det stämmer. De har, det är operatörer som, som styr världens börser. Eh, en ganska konsoliderad marknad. Eh, men flera av operatörerna har även andra typer av affärsverksamheter eh, som de gör då parallellt med de vanliga börsoperationerna. Vi ska titta på, närmare på ett bolag som heter ICE eller Intercontinental Exchange. Det är väl en av de stora jättarna i den här branschen? Ja, det stämmer. Det är ett bolag som vi äger och det har ansvar för New York-börsen som har funnits sedan 1792. Så varit med länge. Men ICE är även aktiv inom... sälj uh, säljer datatjänster, bland annat inom obligationer här och fixed income plus att man har ett uh, stor energiindexverksamhet som täcker hela världen, eh, och även då en del inom eh, egentligen bolån inom USA. Jag vill höra mer. om jag, jag tog en jämförelse med Nasdaq. Inte ett Nasdaq-index, utan Nasdaqs aktie. Nasdaq är ju en för många svenskar, välkänd operatör som dels har Investor som en av de största ägarna och dels förstås driver Stockholmsbörsen tillsammans med konkurrenten i USA. Det har gått ännu bättre. Det här är en bransch som har gått rätt bra på sistone. Ja, den har gått bra. Eh, inte bara... På sistone även under, under längre perioder. Den flyger lite grann under radarn. Eh, men klart en gång det, är, det är svårt att konkurrera med de här börsjättarna. Tidigare har det varit en väldig konsolideringsvåg. att De köpte varandra från för 20 år sedan till framför 10 år sedan ungefär. men den har stannat av. Är det färdig konsoliderat nu? Ja, Det finns inte så många ytterligare som man kan köpa upp. Här. Eh, det finns några lite mindre börser kvar. Ett exempel är börsen i Kanada, som heter TMX som opererar Toronto-börsen och derivatbörsen i Montreal. Eh, den skulle kunna bli en sån uppköpskandidat. här. Okay. Men nästa har lärt mig att driva börs, är en del av kakan, men sen säljer de mycket teknik. De har många Du nämnde att det var likadant i ICE, att man hade vad sa du, bolåne... Ja, man ska att det är en liten separat verksamhet där man att den ska automatisera den amerikanska bolånemarknaden som har varit väldigt pappersintriven. Mm. Eh, men den ska då bli mer elektronisk. Så det är en, en del av här. Men som har också ansvarig för mycket energiindex till exempel -oljeindexet, och Det är någonstans 70 av världens olja som prissätts från det här indexet. All olja från Opec, till exempel. Jag hade riktigt förstått det här med att tjäna pengar på att göra index. Men jag vet att många gör det. och att det är en bra business. Så här bra är det för Ice. Det här är intäkterna i hela koncernen som ju utvecklas väldigt regelbundet och starkt. Får man väl säga så mm. ja, har varit väldigt bra på det här med att eh, hitta nya verksamheter det nya tillväxtben för, för börsen. här, Till exempel det som vi pratade om inom oljedelen eller inom energidelen. Eh, men även då det här med bolånemarknaden, som är någonting nytt. Eh, för man har byggt sten på sten under 5-6 år. inte har inte riktigt kommit igång i det här men man håller på att eh, ta fram ett väldigt bra nätverk för att kunna Ja, elektronifiera den, den typen av verksamhet. Vilka är riskerna? Då. En dålig börs, ett dåligt börsår skulle ge lägre omsättning och volymer och lite sämre intäkter i det korta. Finns det någon regulatorisk oro? för branschen? Det kan det finnas. Nu kommer ju då I USA så kommer man byta chef för SEC, regulatoriska myndigheten. Och Det tror jag att börsoperatörerna tycker är bra för han har haft ganska hårt grepp om börserna de senaste åren. Så det kan vara positivt. En regulatorisk uppsida, alltså. Eh, konkurrensbilden, då? Okay, det finns inte så många börsaktörer men... Är inte aktiehandel flytande, att det finns andra typer av aktörer? Eller nya? Det är ett tag startades det skuggbörser. Mm. Det finns några skuggbörser kvar. Det är Ingen som har riktigt lyckats växa sig särskilt stor. så att Det pekar väl på hur, hur svårt det är att komma in i det. För det blir en, en nätverkseffekt. Alltså, ju fler som är med i börsen och handlar, desto mer nya aktörer drar det till sig. Så att, eh, ny noteringar sker för det mesta på Nasdaq och på eh, New York-börsen. En oligopolmarknad, alltså att investera i. Jag reagerade på att du hade en kreditvärderare också. Vi ska inte prata om det nämnda. Men Modis ingår det liksom också i det här financials, men inte bankparaplyet som ni gillar att leta i? Ja, exakt. Den lever lite grann sitt liv här här, Men det är också en oligopolmarknad med Modis, SP och Fitch, eh, som är en, tycker vi är en extremt undervärderad affärsmodell, givet att. En konkurrent kan i princip ge bort samma produkt gratis. och Ändå skulle det vara mindre attraktivt mm. för en kund att ta emot den produkten än att få ett, liksom en, en kvalitetsstämpel från Modis eller SMP. Ja, det kan jag förstå. Också. Det är intressant att tradition och rykte är så himla viktigt. Vi går vidare med lite nyheter. Jag tänkte nämna två val i mer eller mindre exotiska länder. Det första är Rumänien. Kul för mig som är halvrumän. Det verkar bli en rysare med en andra valuppgång där en putin Putin-tillvände kandidat har ryckt framåt. Det är geopolitiskt intressant eftersom man har stor landgräns med Ukraina. Val har det varit i Uruguay också. Och det pratar vi väldigt sällan om här i Börslunch. Här har en vänsterkandidat vunnit. Jag undrar om man ska reflektera över det om man är aktieägare i UPM. Ja, UPM har investerat eh, någonstans i runt 3 miljarder dollar i att bygga en gigantisk pappa, pappersmassa fabrik där nere i Uruguay. så att, eh, Där finns det en, en koppling. Och Vi ska inte ge oss på någon djupare politisk analys just i det här. men intressant att följa. Tysk IFO kom in svagt. Fortsätter den deppiga tyska och europeiska sviten. 85,7 i november, ner från 86,5 i oktober. Bland dagens stora förlorare vänder vi oss till ett annat land, nämligen Storbritannien där brittiska Kingfisher, som är en hemma, fixar kedja lite, lite jula, eller vad ska man säga? Bauhaus-liknande, Bauhaus stora baracker i förorten. Han eh, backar procent på en trading update, där man justerat ner prognoserna. Han skyller väldigt mycket på inhemskt politik just i Storbritannien. Med viss rätt, kanske? Ja, det kan nog ligga någonting bakom det, som sagt. givet vad som händer i Storbritannien. Här. Så att det, det har varit tufft för konsumenten i Storbritannien. Eh, även varit, så klart ett bolag där som inte har byggt ut någon större e-handel, vilket ju tar marken på alla plan. Ni är, har ägt, men äger inte längre? Ja, det var länge sedan nu, som sagt men vi var, var många, många, många år sedan här, så att Vi såg att den här trenden verkade gå i fel riktning. Jag såg att ni äger Home Depot, däremot, som verkar vara en ganska snarlig amerikansk eh, version. Mm. Samtidigt har ni minskat i många konsumentbolag. Eh, ni har minskat i LVMH, Nike, i Still Order och Dollar General bland mm. mycket annat. Kan du resonera lite kring konsumentaktier? Ja, vi har ju tagit ner, eller tagit, skickat ut många av de där bolagen före sommaren. Här. Men eh, fallet är att konsumenten har det fortsatt tufft. Eh, och, eh, det har blivit en marknad där det är några få konsumentbolag de här jättarna, framför allt i USA. Man tar Walmart, Costco, Amazon som fortsätter att ta marknadsandelar på bekostnad av i princip alla andra. Jag är väldigt fascinerad över det där. Eh, är det bara för att man är duktig? Eller är det ett segments, eh, finns det någon strukturell bakgrund? Ja. Det har skett en ny dynamik här under den här senaste par åren här, vad det gäller lågpriskedjorna i USA som under finanskrisen gick väldigt bra. men... Den här gången, under inflationskrisen så har låginkomsttagarna i USA de har fått det mycket tuffare, medan medelinkomsttagarna har haft jobb och haft det ganska bra, och därmed inte gått ner och kanske handlat mer på lågpriskedjorna, vilket man gjorde under finanskrisen. Så bortfall för en viktig, ny ersättande konsumentgrupp alltså som har det sämst får det ännu värre. Samtidigt som de här jättarna, då, Amazon, Walmart och har investerat mycket i e-handel– och även givit andra eh, bra som sagt, eh, deals för konsumenterna här inom lågprissegmentet. Den som gör det bäst är stark och överlever. Det visar nästa bild som visar just de tio största eller högst värderade bolagen. Eh, nu tittar vi inte bara på amerikanska börser. Det är världens tio största bolag? Globalt, som vi ser här? I ja, de tio största bolagen här i världsindex, MSCI World All Countries, eh, under vissa tidsperioder. Och det är intressant att se eh, lite grann hur det här har skiftat under, under årens lopp. Eh, tittar man 2009, det var egentligen då i slutet av tillväxtmarknadernas peak så fanns det bolag från övriga världen, med där också Kina, Brasilien med flera. Medan då 2019 kan det vara ett par kinesiska bolag kvar där. Men 2024 i november så är nio av tio eh, största eh, bolagen då i MSCI World All Countries amerikanska. Amerikanska utklassning, ja. Och drar man listan vidare till plats 11–20 så är de alla amerikanska. Vad ska, vad ska vi lära oss av, av det? Dels är det, många, det är en konstant lista. Många, många stannar kvar länge, och eh, USA har dragit ifrån resten av världen. Om man tittar kursutveckling också så har amerikanska inlägg utkastat. Mm. alla andra värden. Har du någonting någon reflektion när du blickar framåt? det det här? Ja det är klart Om man tänker på lite, lite längre sikt, inte veckor, månader utan flera år framåt, alltså det, det är det svårt att se vilka som kunna utmana USA har givit eh, techjättarnas eh, framfart här och dominans runt om i världen. Här och gång, det är inte heller så många andra bolag, icke-amerikanska som har avancerat på den här listan. Så att, eh, antalet utmanare här de, de är ganska få för tillfället. Fördel i USA. Resten hamnar på historiens soptipp. Och det är faktiskt på soptippen vi ska avsluta den här diskussionen. tänkte jag. Allra först ska jag nämna att eh, den norska eh, Flaskpantåtervinnaren och sopsorteraren Tomra stiger på Oslobörsen efter uppgifter om ett spanskt införande av ett pantsystem. Men vi ska prata om ett annat bolag, nämligen en amerikansk sophanterare. Ja. Är det en bra business? Ja, ja, det kan vara det. Om den inte är alltför reglerad här. Men i USA så är den på många ställen lite mindre reglerad än den är i Europa. Och Det som framförallt är attraktivt, tycker vi, det är bolagen som äger eh, soptippar, eller deponier, som det heter i och med att eh, det är en, en tillgång då som är väldigt svår att bygga nya. Waste Connections, eller WCN, heter ett sånt stort bolag. Du sa innan att det var det tredje största. 45 miljarder dollar i marknadsvärde, 9 miljarder dollar i årliga intäkter. V vad gör man då? Deponier, helt enkelt? Är det... det är upphämtning av avfall. Och det är Deponier i princip och det är, det som är större delen av affärsmodellen för waste connections. Och det vi gillar med dem är just det att de, eh, de har inte har börjat eh, leta i andra verksamheter här, vilket är en del av de här större avfallsbolagen i USA har gjort. Att de har blivit så stora, så de kan inte längre bara fokusera på men Jag trodde vi skulle bli gröna och källsortera och inte hålla på med sopberg och liksom deponier i, i någon egentlig bemärkelse. Är den trenden ett hot mot den här traditionella businessen? Det som sker på de amerikanska eh, sopbolagen det är att de eh, till exempel då tar tillvara på metangasen från soptipparna och gör energi av den. Som det kan då användas till bränsle i, i sopbilarna. Så att det finns lite tänk här kring eh, återcirkulering här av eh, avfallet. Samtidigt så växer avfallet egentligen i, i hela, hela världen. Här. Det blir större och större mängder. Väldigt roligt. Många aktier som vi inte brukar snacka om och sektorer som inte tas upp tillräckligt ofta här i Börslunch. Så Vi är väldigt glada att du kom hit, Knut. Väldigt kul. Tack. Och Vi är glada att ni tittat också. Det blir fortsatt globalt fokus faktiskt i Börslunch imorgon. Hoppas att ni hänger med oss då. 11.45 som vanligt. Samma tid, samma kanal. Tack för oss.